min ingång i Sävån kan man säga var att jag för några år sedan så var det ett projekt som hette, som vi kallade Sävåprojektet, där jag var verksam och var en deltagare i, kan man säga. Sen har jag haft lite olika, varit inblandad i lite andra små projekt kan man säga längs Sävån också. Det här projektet, just det, man kan titta där, har sin bakgrund i ett av de här, det finns ju nationella miljömål, 16 stycken, där man har pekat ut där man ska jobba med olika saker. Och ett av de miljömålen är levande sjöar och vattendrag. Det finns andra miljömål som berör det här området också naturligtvis. God bebyggd miljö är ett sådant miljömål. Ett rikt odlingslandskap. Levande skogar. Myllrande våtmarker. Ett rikt växt- och djurliv. Och det är ju alltså nationella mål som man har ställt upp i landet som man ska jobba efter. Sen bryter man ner dem på regional nivå och kommunal också i olika handlingsprogram och så. Men som sagt, Sävån är då i de här sammanhangen, eller är utpekat som ett särskilt på nationell nivå, särskilt värdefullt vattenområde då. Och här samsas ju många frågor. Det är naturvård och det är kulturmiljövård och det är fiske bland annat. I det här projektet så var det flera aktörer inblandade. Länsstyrelsen var väl en huvudaktör kan man säga. Vi från Västarvet var med och jobbade med det här också lite grann. Och en bärande tanke var ju den här samverkan mellan natur- och kulturmiljövården, om man säger så. Ibland så målar man, och det är ju som sagt, det är ju två sidor av samma mynt. Och ibland så kan man hamna i, målas det upp lite intressekonflikter och sådana kan ju finnas också. Men framförallt så finns det mycket som är gemensamma frågor som man måste lösa ihop. Och en viktig sak var just i det här projektet och titta på hur man kan jobba brett på det sättet. Den bilden där, det är en, från en rapport som vi från Västarvet, det var ju många som sagt inblandade i det här projektet, och vi från Västarvet, vi gjorde en rapport där med en beskrivning av ett försök kan man säga, eller ja, det blev väl en bra, eller beskrivning av Sävåns innehåll ur natur- och kulturmiljövårdssynpunkt och möjliga problem och utmaningar och så. Nu försvann det lite text där, höll jag på sagt. Vad skumt. Jaha, man gör så. Ja, man kanske inte behöver ta fram allt på en gång, men jag gör det ändå. En del i det här projektet, eller bakgrunden till hur man jobbade kan man säga, det är den så kallade europeiska landskapskonventionen. Och dess definition av landskap. Man kan väl säga att den europeiska landskaps, det är en sån där internationell, eller en europeisk konvention som har ratificerats, som det heter, av olika länder i Europa. Som ett, ja, det är en form av arbetsredskap kan man säga, eller syn på hur man ska arbeta inom samhällsplanering. Hur man ska se på områden, att man ska ha ett helhetsperspektiv. Man ska komma ifrån det där stuprörsperspektivet som man brukar ofta eller prata om, att när det gäller olika sektorer i samhället, att man inte jobbar ihop tillräckligt bra. Och det här är en ganska bred definition liksom, som ni ser. Att allting omfattas egentligen. Så att det, men som sagt, utgångspunkten är ju att man
ska se helheten så att säga, och inte olika delar, och att allting hänger ihop och är beroende av varandra. Det är ju liksom som ett ekosystem liksom. Det är ju en sån tanke som man kan jämföra med hur man tänker inom naturvården. Och sen har man också mycket med det här att det ska, man ska ha en dialog. Det är ett demokratiskt synsätt. En dialog och kommunikation med alla som lever i ett landskap, det vill säga alla människor i stort sett, ska vara med och kunna påverka vad som görs och inte görs. Här återkommer lite till motsvarande. Det kommer bli ett par bilder som kommer tillbaka, som ni har sett, som Magnus sa också. Men här är bara en översikt lite då. Den har ni väl sett också, men det är också för att poängtera bara det här att man pratar om Sävå. Nu blir det ju samma som när vi jobbar inom projektet, att vi jobbar inom Sävå-området så att säga, men med en viss tyngdpunkt på själva vattendraget Sävån och dalgångarna kring den då. Men så här ser det ut i varje fall, ganska stort, och i varje fall för mig som kultur, och i det här projektet så var vi ju en sammansättning, alltså den delen som Västaret var inblandad, så var vi olika personer därifrån, eller olika kompetenser. Jag är byggnadsantikvarie och jobbar med kulturmiljöfrågor. Det var en arkeolog med som kan ju det där med fornlämningar och förhistoria och sådär mycket. Och det var biologer med från naturhistoriska kollegor till Magnus. Så att tanken var att vi skulle liksom väva ihop oss här och jobba. Och det är väldigt roligt att göra det också, för annars så är man ju lite i sitt fack sådär. Men en fascinerande, det precis som Magnus nämnde förut, tanke som gick upp för mig, eller en sak som gick upp för mig som inte jag hade tänkt på innan. När man ser den här bilden, det är som sagt att det är allt vatten inom det här området. Det är Sävåns vatten så att säga. Varenda vattendroppe som trillar ner här hamnar i Sävån och rinner ut ner i Göteborg så att säga. En annan sak som jag kommer att tänka på när det gäller vatten, en liten sån där grej, att man brukar ju prata om vattendelar och så. Sävån, och då kan man gå tillbaka lite i de här gamla länen, Älvsborgs län och Skaraborgs län, som ju inte finns längre, men, och som slogs ihop en gång i tiden. Men vattendragen, har jag förstått, i Skaraborgs län, gamla Skaraborg, de rinner ju norrut och rinner ut i Vänern allihopa. Medan vattendragen i gamla Älvsborg, de rinner västerut och rinner ut i havet. Så är vår en gammal Älvsborgs vatten då. Ja, här är den här bilden igen då. Kartbilden, det är ju samma, fast den är färglagd så att man kan se lite skillnad då. Lite vad som är skog och lite vad som är, det här ljusare är ju öppna marker. Och det gröna är ju skog, och så är det blått vatten förstås. Och här, det gråa är ju tätortområden då. Och här ser man ju de dalgångarna, alltså Sävåns som rinner så här då, neråt och så vidare, ner där. Sen finns det ju lite bredare dalgångar med vatten också här. Lena bergstenar där. Och även här uppe då, Mellbyån som Magnus har pratat om. Där är det ju Sollebrunn där och Stora Mellby, och där ligger ju Grävsnäs. Vi försökte, för att greppa det här området som är så väldigt innehållsrikt på något sätt, så i den här rapporten och när vi skulle jobba med det lite, så gjorde vi ett försök då till en geografisk indelning i delområden för att få det liksom lite mer hanterbart, men också tematiskt, och jag kommer återkomma till det. Men här, de här delområdena som vi gjorde för att, första kallar vi från skog och land. Och det är alltså i princip det här området då. Det är här röda här är ju kommungränser då. Så det är ju rätt många kommuner som ligger inom det här området också. Här nere är ju Borås kommun. Här är en flik av Herrljunga.
Sen är det väl, nej, det går, verkar som Vårgårda går utanför lite grann, men det är ju en stor del Vårgårda kommun här. Alingsås, det är en flik av Ale kommun uppe i Risveden. Och sen är det ju Lerums kommun här och Partille och sen Göteborgs kommun. Och även en bit av Bollebygds kommun här nere i den delen. Och vi försökte, eller vi, första området kallar vi från skog och land. Här rinner ju Sävån upp. Där är ju Vänga mosse. Och så rinner den ju genom Säven här och så. Och då kallar vi det här området från skog och land. Från upprinningen kan man säga ner till kommungränsen här. Mellan Vårgårda och Alingsås. Det här området. Och sen pratar vi om ett mittenområde då. Sjöar och dalar. Det är ju, domineras ju av stora sjöar här. Mjörn är ju den absolut största. Och då så är ju, finns ju Anten här. Färgen, Ömmen. Sävelången här förblir floda. Sen kommer ju sjön Aspen där. Lerum. Och det sista till ytan, allra minsta området men mest innehållsrika, eller i varje fall, ja, kanske inte innehållsrikt men mest bebyggda i varje fall, är ju här nere, som vi kallar det, till storstad och älv. Det är ju från här nere vid Jonsered där Aspen rinner ut i Sävån igen då, och ner, och så rinner ju Sävån ut i Göta älv här nere vid Gullbergsvass då i Göteborg. Och de är ju ganska olika till sin karaktär, de här områdena. Det är ju det som är så fascinerande, att det är den här stora variationen. Ja, den här bilden har ni sett tidigare, men det var som sagt Vänga mosse vid sjön Säven, eller sydost om Säven. Och ja, det här känner ni nog igen också. Det är ju i närheten här, och den bilden får karaktärisera området kan man säga, nedströms Vårgårda. Här är ju en kuperad, det är ju rätt mycket skogsbygd och ett kuperat småbrutet odlingslandskap också. Med inslag, ja, av en del jordbruksmark. Och ja, det, vi kommer till det sen också, men det finns ju längs Sävån väldigt mycket kvarnar, sågar, industrier som har vattnet som har haft som kraftkälla så att säga. Så ett upphov till det. Det är ju en rätt stor fallhöjd på flera områden. Också den här första delen fram till Vårgårda. Ja, jag ska inte säga några siffror, men det är en viss fallhöjd som har gett upphov till ett antal möjligheter med kvarnar och sågar och sådär. Sen planar det ut lite grann söder om Vårgårda, eller ja, sydväst om Vårgårda. Men där finns också lite fall, men inte lika mycket som här uppe. Ja, det här är en bild då från nedströms Vårgårda. Fortfarande inom det här delområdet från skog och land. Utpräglad öppen jordbruksmark. En väldigt bred dalgång. Och där är ju också väldigt tydligt att Sävåns dalgång är ett väldigt stort kommunikationsstråk. Här går ju E20 med alla dess föregångare. Det har ju varit en huvudväg genom landet under väldigt lång tid. Där går järnvägen och sådär också. Broar återkommer jag till också. Det är ju en, finns ju väldigt mycket fina exempel på välbevarade stenvallbroar, bland annat ja, kring ett vattendrag som Sävån, men även modernare varianter av broar. Nu har vi kommit in i delområde 2 som jag kallar det, sjöar och dalar. Och det börjar strax norr om Alingsås.
Och då kan man väl säga att här börjar det bli lite mer tätorter. Här är mer blandat landsbygd och tätorter. Om man säger att området här uppe då kanske, förutom Vårgårda, så är det ju en ganska utpräglad landsbygds, ett landsbygdsområde så att säga. Här kommer de stora sjöarna in. Och den här bilden är ju tagen då vid Näs slott i Sävelången. Och man kan väl säga att det, just kring det området så finns det ju det här är ju typiskt herrgårdslandskap. Ganska rikt jordbruk som har gett upphov till stora gods i området. Näs var ju från början ett antal små gårdar som slogs till. Man skapade ett storgods där på 1500-talet. Och det finns ju annat i närheten. Öjared, Floda var ju också ett sånt flodasäteri i närheten där. Det man kan säga här också, det här Näs då är ju tillsammans med, ja, det ingår i ett ganska stort så kallat riksintresseområde för kulturmiljövården. Näs, Öjared, Näsfabriker, Tolleres brukssamhälle med omgivningar. Och det kan man överhuvudtaget säga om Sävområdet så att säga, att det finns ganska många så kallade riksintresseområden både för naturvård och för kulturmiljövård. Och det finns ju ett rätt, ja, det får du flika in sen tror jag. Det finns ju ett antal naturreservat också. Jag känner till några, men det finns väl ett flertal. Jag kanske inte ljuger om jag säger så. Så det finns ju rätt många utpekade liksom särskilda områden då. Men här befinner vi oss i ett ganska tungt område för kulturmiljövårdens intressen då. Här har vi kommit lite längre ner i det här området. Efter de här, man kan ju säga att Sävån flyter ju genom de här stora sjöarna, Mjörn och Sävelången. Och sen så vid Floda så rinner den ju, så blir det en väldigt tydlig ådalgång igen mellan Floda och Lerum. Och där är det naturligt, och där finns också mycket, där har varit ganska stor, där är en rätt stor fallhöjd, så där har ju gett upphov till mycket kvarnar, industrier, kraftverk. Och här är ett exempel, och där är det rätt bra fart på vattnet också, det strömmar på ordentligt. Och den här är då Hillefors grynkvarn som det heter, som ligger vid Stenkullen. Som är ett byggnadsminne och en bevarad grynkvarn helt enkelt. Jag återkommer till den också. Men den här bilden får illustrera lite den delen av Sävån. Och här kan man verkligen prata om att natur och kultur samsas. För det här är ju också ett naturreservat längs hela ån där. Samtidigt som det finns väldigt mycket lämningar, kulturlämningar också. Ja, nu har vi kommit lite längre ner i slutet på Sävåns färd mot havet. Här är utloppet från sjön Aspen och dalgången ner. Det är Jonsereds industrisamhälle här. Jonsereds fabriker och sen så kommer ju Jonsereds samhälle här. Där ligger Jonsereds herrgård. Och här är ju Partille och här börjar ju verkligen storstadsområdet då. Och där är det väldigt, också en väldigt markant dalgång med höga bergsidor. Och här finns ju rätt mycket naturvärden. Är man kanske tänker, när man kommer åkande så tänker man mest på det här. Men vid sidorna här som ni ser och andra så är det mycket naturområden också. Så att det är en rätt komplex sammansättning av det mesta här. Och här är det ju också återigen det med kommunikationer och bebyggelse och allting på en gång, höll jag på sagt.
både motorväg och järnväg och vattnet också. Vattnet har ju också använts som kommunikationsled. Om man säger, här har man dratt pråmar till exempel på Sävån upp till Jonsereds fabriker innan järnvägen kom. Ja, och här är vi då nere vid slutet av ån. Och nu vet jag inte riktigt, den bilden är tagen för några år sedan. Det ser väl lite annorlunda ut nu. Det händer ju rätt mycket. Gamlestaden håller ju på att förändras väldigt mycket. Ja, nu från de här sättet, eller det här sättet att prata om Sävån lite med de här olika delområdena, så tänkte jag växla över lite till och prata, säga lite tematiskt om hur man kan både hur man kan liksom försöka beskriva de kulturvärden som finns i området eller kulturmiljöer. Och landskapet är ju som en stor historiebok. Det finns så oerhört mycket spår efter människan på olika sätt som man kan läsa vad som har hänt. Och det är ju ungefär 9000 år tillbaka ungefär som det har bott och verkat människor här i grova drag. Och att det finns spår och lämningar från en sånt lång tidsperiod. Den här är ju en bild på Madängs slotter. Jag kan tänka mig att den är tagen här någonstans i närheten. En rubrik då kan vara bosättningar och bebyggelse. Och de äldsta spåren efter mänsklig aktivitet är ju våra fornlämningar kan man säga. Och nu är jag inte arkeolog som sagt, men det man kan säga lite generellt och översiktligt är att det finns oerhört, finns väldigt mycket spår, mycket fyndplatser längs de stora sjöarna. Mjörn, Sävelången, Anten efter boplats. För vattnet har ju varit bra platser att de tidiga, innan människan började med jordbruk, när man var jägare och samlare, så var man ju naturligtvis beroende av vatten, fiske och sådär och jakt. Och så att kring den allra största mängden av fornlämningar inom Säveområdet är de här tidiga boplatsfynden. Området här uppe, i den här delen av Säveområdet, där är det ju mycket från bronsålder och järnålder, mycket gravhögar och lämningar från den tiden som är den vanligaste typen av fornlämningar. Och här finns ju, här är ju ofta i kombination med en medeltida kyrkplats. Det är ju en kontinuitet. Man har ju bott på samma. Gravhögarna ligger ju från järnåldern till exempel och bronsåldern ligger ju ofta i närheten av kyrkplatser och sådär, de medeltida socknarna och så. Sen om man tittar på så vatten har ju haft stor betydelse för vad människor har valt att bosätta sig naturligtvis på många sätt då. När det gäller fornlämningar i området längre ner, Partille, Göteborg, där i den dalgång, där finns det inte så mycket fornlämningar bevarade. Lite oklart varför, men dels så har det ju hänt så mycket aktiviteter där. Stort tryck med utbyggnad, bebyggelse och så, så att mycket har nog grävts bort och byggts bort så att säga. Men sen har ju också vattennivån varit högre där, så att därför så har man inte kunnat liksom bosätta sig på samma sätt i den delen. Sen när det, ja, man tittar på de här städerna, i området så finns det ju några, det är ju två städer kan man säga, om man tittar på stadsbebyggelse. Det är ju Alingsås och Göteborg, och båda de städerna är ju anlagda på 1600-talet.
och har sin bakgrund som handels- och industristäder kan man säga. Och har expanderat på det sättet då. Inom ett annat, när det gäller fornlämningar och städer kan man väl också, man skulle kunna, där kan man nämna Nya Lödöse nere vid Sävåns mynning i nuvarande Gamlestan, som var en stad som anlades där på 1500-talet och där man har gjort väldigt stora utgrävningar nu de sista åren. Ett rikt odlingslandskap, ja, det finns många bra exempel på det, framförallt i den här delen av Sävåområdet där vi är nu. Den här bilden är inte så långt härifrån. Och här kan man verkligen se hur natur- och kulturvärden går ihop, så att säga. Det är ju väldigt mycket biologiska värden kopplade till odlingslandskap. På den här bilden då kan man ju se, det är ju stenmurar, det är odlingsrösen, det är en fägata, ett bebyggelseläge uppe på en höjd, väldigt typiskt, traditionellt bebyggelseläge, väldränerat och så. Så här är det ofta samlade kulturmiljöer man kan prata om, där man har ett odlingslandskap, man har en medeltida kyrkplats, och man har fornlämningar samlade på samma plats. Sen ett tusenårigt kulturarv, det är alltså våra kyrksocknarna kan man säga. Inom Säveområdet så är alla församlingar och socknar har medeltida ursprung. Vilket ju inte är fallet om man ser sig omkring ute i landet så att säga. Den här bilden är tagen, det är Vänga kyrka. Och på den här platsen så har det då funnits kyrkor i tusen år kan man säga. Den kyrkan som man ser på bilden här, det är den fjärde i ordningen. De första två kyrkorna var enkla stavkyrkor av trä. Och det finns delar av det. Det är ett litet vapenhus bevarat där. Och där har man gjort en så kallad dendrokronologisk undersökning, det vill säga att man har tidsbestämt virket i där. Och det är ju brädor som är tusen år gamla som sitter kvar där i det huset. Det är lite fascinerande. Som sagt, de här träkyrkorna har sedan ersattes av en stenkyrka på 1600-talet som i sin tur revs när den här kyrkan byggdes. 1905 är den byggd i röd sandsten från trakten. Eller röd granit, ursäkta. Röd granit. Ja, här är en bild till som illustrerar det här. Alltså man kan säga det här med socknar också. Sockenbildningen, den skedde ju omkring år 1000 kan man säga. Och de första kyrkorna som tillkom var ofta, det var ju stormän, om man uttrycker sig så, lite mer välbärgade personer som uppförde egna små privata gårdkyrkor innan de här mer organiserade församlingskyrkorna tillkom. Här är bara ett litet axplock då på några exempel på den här rika kyrkliga historien som finns. Kyrkan, och nu får jag be lite om ursäkt igen då. Jag har ingen bild på någon frikyrka. Men jag har tagit de här liksom, med tanken på var vi befinner oss. Frikyrkorörelsen är ju naturligtvis en viktig del av det kyrkliga kulturarvet, men den brukar man ju mer placera in i folkrörelsetiden från 1800-talet och framåt. Men kyrkan upp till vänster, det är Ånunga gamla kyrka. De här årtalen som har satt upp där bara lite som minnesstolpar, den är ursprungligen från 1200-talet. Sen har den på ett väldigt typiskt sätt blivit tillbyggd på 1600-talet med det här koret som har byggts till. Man kan ju jämföra med Holla, bilden på Holla kyrka där, som har kvar sin helt ursprungliga medeltida planlösning kan man säga. Förutom vapenhuset där,
där. Det är senare, det är inte medeltida, jag tror att det är 1700-tal eller något. Men det här är väldigt typiskt ursprungligt medeltida med ett sånt här litet kor. Här fanns det ett sånt från början också, men man byggde till på 1600-talet och gjorde om det på det här sättet. Den här kyrkan är båda de här är ju väldigt intressanta och bland de mer välbevarade kan man säga i hela området och hela stiftet och länet till och med. Ånunga, när man byggde en ny kyrka 1905 i Ånunga så rev man inte den gamla. Det skedde ju på många platser när man byggde nya kyrkor i slutet av 1800-talet, början 1900-talet, så rev man de gamla medeltida kyrkorna. Men här gjorde man inte det, utan den är alltså kvar och bevarad och som ett rent museal kyrka och har en väldigt välbevarad inredning bland annat från 1700-talet och så. Ja, och här har vi, här inredningen här är ju rätt speciell också med det här bevarade triumfkrucifixet och sådär, så att det är intressant. Här har vi ett exempel på rätt stora kyrkliga förändringar. Det är Skallsjö kyrka utanför Floda. Där gjorde man så att man, när man byggde den nya kyrkan här 1863, så rev man den gamla medeltida kyrkan. Så att det finns en kyrkoruin i närheten där. Sen byggdes den om. Det är vår tids kyrkliga förändringar kan man säga. Det är inte så vanligt, men här har ni säkert sett om ni åkt förbi på kvällen när det lyser i tornet där. Rätt speciellt att man gjorde en lanternin. Man förändrade väldigt mycket av inredningen också här inne. Kommunikationer på längden och tvären är också ett ämne för Sävehofsområdet. Pratat lite om det förut, E20 och stambanan, västra stambanan drogs ju fram genom det här området tidigt på 1858 tror jag var invigdes den första delen mellan Göteborg och Jonsered. Den här bilden är tagen, eller är nere vid Jonsered, när Sävån rinner ut ur sjön Aspen, järnvägen där. När det gäller kommunikationshistoria kan man väl nämna också inom området den bevarade delen av Västgötabanan, Anten-Gräfsnäs järnväg som gick upp genom det området. Järnvägarna betydde ju mycket på många olika sätt, både för industrier och bebyggelseutvecklingen också. Bland annat längs sjöarna här så växte det ju fram fina, det blev ju en bebyggelse av fina villor kan man säga, sommarnöjen. Rika göteborgare som byggde sina hus längs Aspen och upp längs Sävelången och även upp längs Mjörn, som var en följd av järnvägarnas framväxt då. Broar har vi pratat lite om. Jag tog med den här bilden på en maffig stenvalsbro som inte finns längre. Som låg här i närheten, lite uppströms här i Siene, Eklanda. Den ersattes 1920 av den här bron som ju är den befintliga bron och som är ett väldigt fint arbete också och som blev den sista stenbron över Sävån mellan i det här området och kanske över hela längs hela Sävån som man byggde. Den genomgick en varsam förnyelse kan man väl säga för några år sedan, 2010 tror jag det var, då, för att öka bärigheten på den här bron så har man alltså, då tog man, frilade man fyllningen mellan de här valven och gjorde en så kallad bakgjutning. Man förstärkte bron med betong helt enkelt. Så att den bevaras men kan klara dagens bärighetskrav då. Vattnet som kraftkälla, ja, har kanske pratat lite om. Det finns ju många exempel. Nu vågar jag inte säga om det finns någon bevarad skvaltkvarn längs Sävån. Inte vad jag vet själv på rak arm, men det har ju funnits naturligtvis. Det är ju den första typen av kvarnar som kom redan från 1200-talet. Det är ju en princip att man har ett horisontellt vattenhjul.
På medeltiden sen så uppfann man, eller kunde man konstruera stående vattenhjul som gjorde att man fick mer effekt, så att säga, lite större. Och man kunde även anlägga sågar med hjälp av de här stående vattenhjulen. På 1800-talet sen så kom ju turbiner och generatorer som gjorde att man kunde utnyttja kraften på ett mycket mer, på ett annat sätt. Och då tillkom ju kraftverken också. Ja, det här är en bild ner från Jonsered, och som sagt, industrihistorien i Sävån-området är ju ganska lång och stor också. Från tidigt 1700-tal kan man säga, och framåt. Alingsås och Alström är där ett tidigt exempel. Det som blev Gamlestadens fabriker sen är också ett tidigt exempel från 1700-talet. Det var annars ett sockerbruk där nere. Här har vi en bild då från Näs fabriker, en reklamskylt från början av 1900-talet. Lite förskönad bild, men det såg ut ungefär så i varje fall. Och det är också Sävåns vatten i det här fallet, den stora fallhöjden som finns mellan sjöarna Ömmen och Sävelången via Torskabotten, som gjorde att familjen Berg på Näs anlade en textilindustri här på 1830-talet. Som ju sen levde kvar fram till 1980 ungefär, när den lades ner. Jonsered är ju ett liknande. Jonsered och Tollered är ju ganska lika på det sättet. De är har tillkommit tidigt 1800-tal som textilindustrier och lades ner ungefär 1980 båda två. Men också intressanta exempel på kulturmiljöer som har hittat nya former. Ska man bevara någonting så måste man ju kunna bruka det, så att säga, hitta en bra användning, och både Jonsereds fabriker och Näs fabriker har ju bevarats och återanvänds, och det är fullt av verksamheter på båda de här ställena. Ja, här är ett annat exempel då, som jag nämnde tidigare, på en väldigt välbevarad industrimiljö och kulturmiljö i längs Sävån. Hillefors Grynkvarn ägs av Lerums kommun och förvaltas och sköts om av en förening, Hillefors Grynkvarns museiförening tror jag den heter. Det här är också ett så kallat byggnadsminne som har ett särskilt skydd enligt kulturminneslagen. Och den här startades faktiskt av en Vårgårdason, har jag förstått, en gång i tiden på 1890-talet. Den är inte helt olik Vårgårda kvarn. Vårgårda kvarn var landets första havrekvarn. Den här kom som Vårgårda kvarn var väl 1870 något sånt tror jag. Och det här är 20 år senare. Och här är det ju som sagt en grynkvarn, och sen är det såg och benstamp har det funnits här också. Och här är bara en bild som illustrerar. Föreningen där har ju i många år jobbat med att renovera framförallt turbinerna. Det är två stycken turbiner som driver både dels sågen då och dels kvarnen. Och man har i olika steg vill få igång hela apparaturen igen, så att säga. Och man är nog inte så långt borta, men man har hållit på som sagt i flera år och gjort olika renoveringsinsatser, bland annat med hjälp av byggnadsvårdsbidragsmedel, som det heter, från Länsstyrelsen. Och den här bilden är tagen för ett par år sedan, men nu tror jag man har kommit längre med själva, här är ju själva rännan då som går in där. Och här tror jag det har funnits en diskussion om omlöp också. Det finns ju ett kraftverk på andra sidan vattnet där. Och då ska jag försöka avsluta med den här bilden. Och som illustrerar kanske en problematik som du var lite inne på förut. När natur- och kulturmiljövärden möts och ska försöka hitta en lösning. Den här bilden, och det är ju, handlar ju ofta om de här, eller ett konkret exempel på det är ju de här dammanläggningarna och kraftverken och
där man har gjort liksom anlagt sågar, kvarnar, kraftstationer och så vidare för att ta vara på vattenkraften. Men samtidigt så har det ju utgjort ett hinder för en del biologiska värden. Det här är en bild ner från Jonsered och det är en säveålax som hoppar i vattnet där. Som sagt, den här frågan har ju varit uppe. Nu är det ju en sån här plan då, nationell omprövning av vattenkraften. Där man ska pröva de här, man ska pröva de flesta tror jag. Jag kan inte det här i detalj, men man ska ju i varje fall se över, det är utifrån EUs vattendirektiv, och så ska man se över hur kan man liksom klara vissa moderna miljökrav samtidigt som man ska försöka kanske bevara de kulturvärden som finns också. Men det kanske vi kan prata mer om runt kaffet eller så. Men då avslutar jag här.